Den där Family Garter har blivit ett riktig kärlekssymbol. Ja, och jag har fått så mycket brev även från gamla tanter som säger jag har mist min man, men nu har jag en sån famning, då har jag någon att hålla i handen på natten. Nej. Så det är en ära. Ja. Det är det verkligen. Hej Anna! Ska vi kliva in här och så hur du har det här Ja, men hos dig? precis. Kom in. Ja, men kolla Här är ett gästrum med 2 bäddar i. Gamla Ikea-möbler. Som jag gjorde nytillverkat på, ser du? Sven Fristedts tyg. Här är min farfar som har målat de här. Jag bara latchade till dem lite och lite skojig ram. Har han målat alla de här tavlorna? Ja, han var konstnär. Ja, men jag tycker att det är lite kul med färg. Jag blir glad. Japp, jag får energi av det. Här har vi sovrummet. Här är sovrummet. Här är Shanghai en nyårsafton. Är det du också? Nej. Ja. Du har börjat Nej, men jag målar ju mycket. I love shit. Jag höll på att säga. I love Shanghai, betyder det. Jag var ju där, jag var mycket i Kina ju. Jag jobbade halvtid och halvtid här i Sverige, i Älmhult. Det var någon produkt har du... Ja, men det var Jansjö lampa som jag gjorde tillsammans med Johanna Jelinek. Det är en av de första funktionsbelysningarna i LED. Den blev ju en sån succé när den kom in. Att man skulle kunna stänga ner 3 kärnkraftverk bara inom första årets produktion. Bara att eftersom folk använde LEDen här. Ja. Jag hade gjort den här tidigare. Som var min design så man kunde ha flera stycken på en sån här förlängningsgrej. Så att det får plats. Får det plats många. Ja. De andra var ju så stora och klumpiga. Så sa jag, sen lägger vi fram komponenterna ska vara i. Och sen så ritade vi upp tillsammans. De kunde ingen engelska, jag ingen kinesiska. Men det är då det är kul att jobba. För då hittar man ju på grejer liksom. Innan stod det mitt namn på de här, men det har jag tagit bort sen. Jag gör ju ingenting. Men den här är jag väldigt stolt för också. Ja. Ja, så kommer vi in i själva hjärtat. Ateljén. Här är hjärtat alltså? Ja. Och detta är hjärtat för att? Ja, men här är så bra arbetsrum. Speciellt där uppe sen. Ska vi gå upp? Det gör vi. Så sitter jag här och syr. Nu skäms jag lite. Alltså jag tycker det här är så kul. Pyttesmå grejer tycker jag är jätteroligt. Och då har jag sytt ett klädsträck tidigare. Men nu har det hängt ute så jäkla länge så att det är ganska förstört. Så då sydde jag ett nytt. Här är ett par långkalsonger. Det är ett linne. Där är på små y-front. Zippkalsonger. Kolla dem. Det är ju ett otroligt hantverk. Ja, men det här är ju asroligt, vet. Och så då tar jag tillvara på allting. Så jag har ju små plutt, jag har ju grejer överallt. Jag förstår för detta är hemmets hjärta som du sa. Ja, här sitter jag. Och det här måste ju vara ett annat sånt där favorithörn i hemmet. Här är där borta i den rosa, där sitter jag jämt. För att då kan jag se tvn bra och sånt. Okej. Du vet, allting bygger på det. Jag är född 1,5 hus härifrån när man säger så, snett diagonal. Så där nere är ett grått hus, mittemellan de 2. Ja. Då när det här invigdes, de var ju fortfarande kompisar med mamma och pappa, de som har byggt detta. Okej. Så då fick jag ju följa med hit. Och då var jag 9 år, 59. Och då tänkte jag så här vill jag bli. Redan då. Så hur länge fick du längta innan du köpte det? Herregud, det var väl 50 år eller något. Det är 50 års längtan? Ja, mer faktiskt. Ja. Äkta kärlek rostar aldrig. Ja. Jag känner att det här är verkligen det som jag alltid har drömt om. Ja. Och vet du, jag sa till och med till Ingvar Kamprad. Ja, det vet jag. Jag tackar så mycket att jag har fått möjlighet att kunna köpa det här huset. För att jag har jobbat bra hos dig och sånt. Det har varit bra villkor och så. Men du ska veta, inte ens du har råd att köpa det. För det ska aldrig bli till salu, sa jag. Och då tyckte han att jag var jättefånig. Är du så fånig? Jag är inte alls fånig. För en 9-årings dröm som man gått i uppfyllelse kan du aldrig ta ifrån henne. Men du, jag tänker så här. Om jag inte hade vetat vem som bor här, någon har frågat mig, vem tror du bor här i Öslem? Då hade jag nog sagt, det måste vara kärleksbarnet som Ingvar aldrig fick med Pippi Långstrump. Det är nog hur jag hade beskrivit det här huset. Ja, rätt så träffande. För när jag var med i det här programmet Hotell Romantik, vet du? Ja, det känner jag till. Hade man ju maskerad och då skulle man göra den som man ville vara eller som tyckte var. Det gjorde jag i Pippi Långstrump. Jag tycker det stämmer med mig.
Jag tycker att jag är en fighter. Ja. Du vet, jag har haft det jävligt tufft i skolan. Jag busade nog mest, tror jag. Men i alla fall... Du har inget Jag har skolämne dyslexi. Ja, okay. Och då läser man ju så här långsamt. Ja. Och kalkylexi med, så man får inte alla nummer och sånt med. Du vet, det bara går runt. Så att det är lite tufft. Så att jag hade ju sämsta betyg i alla ämnen. Men jag tyckte jag är en fighter som Pippi Långstrump. Ja. Och då blev det kreativa som blev din superkraft lite. Ja. Men hur är kärleken till Ikea då, som du tillbringade, hur många år var det? 34,5. 34,5 och det var ditt sista jobb, ditt senaste jobb. Ja. När du tittar tillbaka, hur är liksom kärleken till Ikea? Jag älskar Ikea. Och jag har så mycket kompisar kvar. Ja. Det är ju teamworken som är så himla kul. Ja. Och den första produkt jag gjorde, den ska du se. Den finns fortfarande i produktionen, vet du. Bagis Coat Hanger. Den här köpte jag i veckan till mina barnbarn. Det var det första som jag fick i uppdrag. Absolut första. Och tänk att den är kvar, häftigt. Det är fränt. Det är döfränt. Ja. Eller hur? Den här är jag lite stolt över. Den här har du designat. Ja. Hur kom du på det här? Ja, men det var när vi var nere i Indien och så hade det hänt ett missöde med ett mjukdjur. När vi testade den så lossade ögonen tidigare än vad det skulle. Det hade inte hänt någonting, men den drog sig tillbaka och då bestämdes att vi skulle inte ha de där ögonen, de hårda plastögonen som man satte från 2 håll så. Ja, men då i alla fall så skickades jag ner till Indien för att skulle göra nya mjukgrejer som inte hade den typen av ögon eller inga ögon alls. Så skickades ner till fabriken då? Till fabriken, ja. Vi gjorde 3 jättestora såna här metallkistor som de har för att bevara sina kläder i. Fulla med nya mjukdjur. Så visade vi upp dem och det var flera stycken av dem som kom in i sortimentet. Den här är ju fortfarande kvar. Den här kärleken design, den låter som att den kom direkt från början. Ja, alltså det var... jag kunde ju sy på maskin och sånt långt innan jag kunde läsa. Men hur var det att växa upp med dyslexi? Och dyskalkyli också, hur var det? Ja... Det var för jävligt på den tiden, på 50-talet. Alltså när ens farsa säger att jag är totalt värdelös och det enda jag duger till är att svarva plastpeggar i Gränna, då är det inte så kul. Nej. Men jag tänkte, jag ger mig fan på. En gång ska han få se att jag inte är så dum som jag ser ut. Så att det funkar ju, tycker jag. Det håller jag med om. Alltså det är så roligt att ha kul. Och jag tycker det ska synas på produkterna. Man gör att man har haft roligt när man har gjort det. Sjutton ska man göra tråkiga saker för när man kan göra roliga saker. Det är en fantastisk inställning, tycker jag. men du vill ju träffa någon, lät det som. Ja. Hur ska du lyckas dela det här fantastiska stället med den personen då? Ja, det finns ju helger. Okay. Han behöver ju inte bo precis här. Alltså absolut inte här. Han får inte plats. Nej. För det första. Och sen för det andra. Nej, men alltså, ska man då hålla på, då blir man bara förbannad på varandra. Men för liksom, regler du dina strumpor här och varför ska det vara si och varför ska vi så? Kan vi inte, men det är inte kul. Den här vardagen, den kan jag ha själv. Och sen en annan sak som jag har tänkt på. Jag måste vara själv ganska mycket. Jag älskar att träffa människor, då är jag så här som jag är nu. Men sen då så måste jag liksom vara helt själv så. När jag sitter där och pillar med något. Ja. Och jag tycker det är så fint, alltså, för det är ju att man har skillnad på att vara själv och vara ensam. Ja, det är en väldig skillnad. Det är det. Alla hjärtans dag. Ja. Då är det mycket fokus på tvåsamhet. Ja. Men frågan jag vill ställa till dig är, hur är det med kärleken till dig själv? Ja, men den är väl rätt så okej. Annars hade man fått ändra sig, eller hur? Man så... måste ju gilla sig själv. Vad är det du gillar? Annars kan man ju inte gilla någon annan. Alltså att man inte behöver hänga upp sig på en annan människas liv för att vara lycklig på det sättet. Först ska man vara lycklig själv och sen är det ju jättehärligt om man kan dela med någon. Och det hoppas jag att jag får göra någon gång i livet. Ikea, det är ju en riktig familj, det är ju så. Och man har ju så mycket vänner runt omkring i världen. Så det är varför jag älskar Ikea,
Det är för alla de människorna som jobbar där. Ja. Nu känner jag bara att det kliar lite i fingrarna, att jag vill förändra det där hemma och ha mycket mer lekfullhet. Vad kul! Ja. Kör nu försiktigt till Helsingborg. Det ska jag. Ja. Hej då! Hej då!